Kära syskon, det är gott att se er allesammans. Idag så ska vi tala utifrån temat Vem har makten att förlåta synder? Tänk dig för ett ögonblick och må det aldrig ske att du är på väg hem till din bostad då du blir rånad och brutalt misshandlad och är nära att dö. Tänk dig att jag besöker dig på sjukhuset där du ligger gipsad med livshotande skador och knappt kan prata. Och så säger jag, du kan vara lugn. På vägen hit så hittade jag rånarna och jag har förlåtit dem. Vad skulle du då säga till mig? Skulle du bli upprörd och säga, vem tror du egentligen att du är? Du är inte den som ligger här på sjukhuset. Det är inte mot dig de har gjort detta brott och denna synd. Vad har du för någon auktoritet att förlåta dem? Är det inte bara den person som de har gjort detta mot som kan förlåta? I sin bok The God Who Is There så berättar D. Carson historien om juden Simon, jag kan inte uttala efternamnet, men Wiesenthal, som var den enda i sin släkt som överlevde koncentrationslägret Auschwitz. I slutet på sin vistelse i koncentrationslägret, och det bara var några veckor innan han skulle bli friad av sovjetiska trupper, så blev Simon hämtad av nazisterna och först in i ett rum. Och i detta rum så var det en ung nazistsoldat som var kanske i 19-årsåldern. Han var mycket allvarligt sårad och det var tydligt att han skulle dö. Innan han dog så ville han tala med en jude och Simon var den som blev utvald. Soldaten flämtade efter andan eftersom han inte hade långt kvar att leva. Och så erkände han hur nazisterna och han själv hade begått hemskheter mot judarna. Och nu så bad den här soldaten Simon att å judarnas vägnar förlåta honom. Senare så skrev Simon om denna händelse i den korta boken The Sunflower, alltså solrosen på svenska. Jag vet inte om boken finns på svenska. I denna bok så beskrev han tankarna han tänkte när han fick denna fråga. Vem kan förlåta förutom det som har utsatts för brottet? Och det som blivit mest utsatta för förintelsens brott, de är döda. I Auschwitz hade de nämligen blivit uppbrända i ugnarna. Hur kan en överlevare som Simon förlåta denna nazist och det som redan döds vägnar? Hur kan han tala och det dödas vägnar? Simons slutsats var, om det som mest drabbats av nazisternas brott är döda, då finns det ingen som kan ge förlåtelse åt nazisterna. Utan att säga ett ord så lyssnade Simon till den här mannen, vände sig om och gick ut ur rummet. Vi ska komma tillbaks till Simon igen i denna predikan. Men först låt oss se på oss själva. Om vi går tillbaks till sjuksängen och överfallet. Jag tror inte att någon av er skulle hävda att jag utan ert medgivande hade auktoriteten och rätten att förlåta dem som nästan dödat dig. Vem har makten att förlåta synder? Jo, den som man har syndat emot. Och här så har vi ett stort problem, mina vänner. Detta är inte bara ett problem som nazisten hade. Vi har alla syndat mot vår nästa på otaliga sätt. Hur många gånger har du inte tänkt en dålig tanke mot din nästa? Om vi i detta rum skulle spela upp dina värsta tankar på en bildskärm så lovar jag dig att du inte skulle vara kvar i detta rum. Hur många gånger har vi inte talat det som inte borde med eller om vår nästa? Och hur många gånger har vi inte syndat medvetet eller omedvetet mot vår nästa? Och i flera av dessa fall så har vi aldrig bett om förlåtelse. Tyvärr så kommer vi aldrig mer att träffa en del av dem som vi har syndat mot och aldrig få tillfälle att be om förlåtelse. Är inte tanken hemsk? Vem kan ge förlåtelse
utan den som mest har drabbats av vår synd. Tänk bara på faktumet att även om vi inte vill det, så dagligen bryter vi mot att vi inte älskar vår nästa som oss själva. Vem har makten att förlåta synder? Simon som överlevde koncentrationslägret, han var övertygad att han inte hade makten att göra så. Låt oss gå till vår text för idag som är i Lukas kapitel 5 och vers 17-26. Och utifrån denna text så ska vi ställa oss frågan, vem har makten att förlåta synder? Vanligtvis så brukar vi börja med att läsa texten, men idag så skulle jag vilja att vi inte gör detta, utan att vi går igenom den tillsammans. Och när vi gör detta, så låt oss göra det utan att vi i förväg läser vad som ska hända, som om det vore första gången som vi såg denna text. Låt oss be. Helige Fader, vi tackar dig för din underbara son som vi ska få läsa om idag. Vi tackar dig för det fantastiska verk han har gjort för oss. När han levde fullkomligt på denna jord. När han gick vägen fram mot Golgata, där han dog i sitt folkställe. När han uppstod från de döda. Vi ber den eftermiddag att ditt ord, Fader, skulle bli levande. Att det verkligen skulle få vara verksamt in i våra hjärtan, Herre. Tala till oss. Jag ber att jag inte skulle stå i vägen för vad ditt ord har att säga. Jag ber också att ingen skulle misstolka eller ta det fel som jag kommer säga denna eftermiddag. Jag ber att du skulle bli ärad, Herre. Verka ibland oss genom din helige ande. Vi ber i Jesu namn. Amen. Låt oss läsa Lukas 5 och vers 17 tillsammans. Alltså Lukas 5 och vers 17. Då står det så här. En dag när Jesus undervisade folket satt där fariseer och laglärare som hade kommit från alla byar i Galileen och Judeen och från Jerusalem. Och han hade Herrens kraft att bota, alltså Jesus. För 2 veckor sedan så hörde vi om hur Jesus botade en spetälsk och skickade honom till prästerna för att han enligt lagen skulle genomgå en reningsprocess. Och som ett vittne åt prästerna att den messianska tiden hade börjat uppenbara sig. Överallt så spred sig ryktet om Jesus. Och människor kom för att bli helade. Men det var inte bara folk som kom, utan också de som var lärare i lagen och fariser. Fariserna, de var inte präster, utan var en grupp av människor som noga studerade lagen och ivrade för att nationen troget skulle hålla Mose lag. För att göra detta så hade de utvecklat en muntlig tradition om hur lagen skulle tillämpas i många situationer som skriften inte direkt adresserar. Denna tradition kom senare att skrivas ner i den judiska skriften Mishna. Talmud, som ni säkert någon gång hört talas om, den är en kommentar över Mishnan. Alltså en kommentar över den muntliga traditionen som nedtecknades. Genom evangelierna så ser vi hur fariserna ofta stod emot Jesus. Och hur Jesus många gånger gick emot deras människotraditioner. Laglärarna som här nämns var ofta fariser och beskrivs, som vi senare även kommer att läsa, som de skriftlärda. Så ryktet om Jesus hade spridits till dessa lagivrare. Och här så satt de som människor som respekterades högt för deras kunskap och lyssnade på Jesus för att avgöra om han följde lagen. Vers 17 avslutas med att säga om Jesus, och han hade Herrens kraft att bota. Utan att gå händelserna i förväg och läsa vidare, så låt oss stanna upp. Lagivrarna är här samlade och Jesus har Herrens kraft att bota. Det som Lukas vill förbereda oss på något som kommer att hända.
som i en film där man på grund av filmmusiken känner spänningen och vet att något snart kommer att inträffa. Vad kommer då att hända? Jo, vers 18, och där står det ordagrant på grekiskan och se. Och se vad då? Vi läser vers 18-19. Och se, då kom några män som bar på en lam man på en bår. De försökte komma in med honom och lägga ner honom framför Jesus. Men det är för folkmassans skull inte fann någon möjlighet att ta sig in med honom, gick de upp på taket och firade ner mannen på båren mellan takstenarna mitt framför Jesus. Här så har vi några män som kommer och bär på en lam man på en bår. Och de vill komma in med honom i huset där Jesus undervisar. Men de lyckas inte. Dessa män är verkligen fyllda av kärlek till den sjuke mannen. Till den graden att de är villiga att bära honom till Jesus. Är vi fyllda med samma kärlek till människor? Så att vi är villiga att till och med bära dem till Jesus om det så behövdes. Det är inte alla som bokstavligen behöver bäras till Jesus eller få hjälp för att kunna komma till församlingen för att träffa Kristi kropp, tillbe Jesus och lyssna till hans ord. Det finns de som är fulla av tvivel. Det som är fulla av andra hinder som för att komma till Jesus vi andligen måste bära till honom. Är vi lik dessa män fyllda med så stor kärlek att vi är villiga att investera tiden i dem för att andligen bära dem till Jesus. Samma princip gäller när det har att göra med att hjälpa våra medkristna att växa i sin förståelse och vandring med Herren. Har vi den kärleken att vi är villiga att ge upp vår tid att personligen lärjunga träna dem. De här männen hade inte bara kärlek, de hade också övertygelser. Kosta vad det kostar vill, den lame måste komma till Jesus. Det spelar ingen roll vad människor tänker. Dessa män var fyllda av en sån övertygelse att de klättrade upp på taket på huset där Jesus befann sig. Och på den här tiden så var det vanligt att man hade stegar eller trappor upp på taken som ofta var platta. Och vad börjar männen göra? Jo, de börjar förstöra taket för att fira ner mannen till Jesus. På den här tiden så hade man ofta bjälklager och sen la man taket över så att det var mellan bjälklagen som man kunde fira ner mannen. Tänk er för ett ögonblick att ni befinner er inne i huset när ni lyssnar till Jesus och så börjar damm och torkad jord och lera att falla ner på er. Vad skulle ni då säga? Vad håller ni på med egentligen? Sluta! Varför stör ni huset? Fattar ni inte att saker ramlar ner på oss? Männen, de slutar inte. De struntar i vad människor tänkte eller sa till dem. Den här mannen, han behöver komma till Jesus. Har vi samma kärlek och samma övertygelse när vi evangeliserar? Den lame måste få komma till Jesus. Syndaren måste få komma till honom. Mina vänner, jag kommer allt för ofta på mig själv med att min kärlek till de förlorade är allt för kall och att jag kommer till korta när det gäller min övertygelse. Ta bara Bergsjön och Kortedalas befolkning. Hur många av dessa människor har aldrig fått höra evangeliet? Har vi övertygelsen att nå dem vad det kostar må? Pratar vi överhuvudtaget med våra grannar? När senast bjöd du hem dina grannar? När senast berättade du för dem om evangeliet? Må vi få samma kärlek och övertygelse att våga föra människor till Jesus? Vad spelar det för någon roll om vi blir hånade och människor gör narr för oss, om oss? Vad är detta ur ett evighetsperspektiv? Männen här, de struntade i vad människor tyckte och tänkte. De hade bara ett mål i sikte. Och det var att en lame skulle komma till Jesus så att han kunde bli botad.
De firade ner honom på båren mitt framför Jesus. Och alla som befann sig i rummet, de undrade, vad ska nu hända? Vers 20 säger, Jesus såg deras tro och sade, min vän, du har fått förlåtelse för dina synder. Dessa män som hade burit den lame mannen, de hade inte bara kärlek och övertygelse. De hade också tro på att Jesus kunde bota deras vän. Har vi denna tro? Har vi förtrösten på att Jesus har makten att förlåta synder och bota sjuka? När det står att Jesus såg deras tro, så tror jag även att det inkluderar den lame mannens tro. När Jesus såg deras tro så sa han till mannen, dina synder har förlåtits dig. Gud förlåter inte våra synder baserat på någon annans tro. För att bli förlåtna så måste vi personligen tro på Jesus som den här mannen gjorde. Om vi ska föra människor till Jesus så måste vi också tro att han förmår att frälsa. Att han kan frälsa den värsta tänkbara syndaren. Och tittar vi bara på oss själva så borde det inte vara svårt att tro detta. Om vi trodde att han kunde frälsa oss och tror detta fortfarande, så kan vi också tro att han kan frälsa vem som helst. Mina vänner, må vi ha denna förtröstan. Må vi fyllas av kärleken, övertygelsen och tron att Jesus förmår att frälsa. Och må vi föra människor till honom. När Jesus säger, dina synder har förlåtits dig, så kan vi undra vad mannen tänkte. Eller männen tänkte, de här som hade burit honom. Kom vi inte med mannen för att han skulle bli botad? Vad Jesus här visar är att problemet med synden, fast den är inte lika uppenbart som att vara lam, så är problemet med synden människans stora problem. Och det är detta som Jesus har kommit för att ta itu med. Men vem har makten att förlåta synder? Är det inte som Simon som överlevde koncentrationslägret Auschwitz sa, bara den som är mest drabbad av brottet som kan förlåta? Nu så byter vi för ett ögonblick kameravinkeln bort från den lammannen och istället till farisén och de skriftlärda och deras reaktion på vad Jesus just har sagt. Vers 21 säger, det skriftlärda och fariserna tänkte, vad är det för en hädare? Vem kan förlåta synder? Det kan ingen utom Gud. Efter att andra världskriget hade tagit slut så skickade Simon ut sin lilla bok till olika lärare i etik. Både judar och kristna men även andra, och han frågade, gjorde jag rätt som inte förlät mannen? Detta startade stora diskussioner. Simon, han hade nästan rätt. Han hade uppenbarligen rätt när han sa att bara den som är drabbad av brottet kan förlåta. Men enligt Bibeln så är den som är mest drabbad av brottet Gud. Detta är vad David förstod efter att han hade syndat mot Batseba och Uria. När han skrev i psalm 51, vers 6, endast mot dig har jag syndat och gjort det som är ont i dina ögon. Detta betyder inte att David inte syndade mot Batseba och Uria, men ytterst var hans brott emot Gud som är den mest drabbade av dessa brott och synd. Och därmed så är det han som kan förlåta. Med andra ord så finns det hopp till och med för nazister om att bli förlåtna. De skriftlärda och fariserna, de förstod detta, att ytterst sett är det bara Gud som kan förlåta. Och genast så ifrågasatte de Jesu makt och auktoritet att förlåta synder. Genom vad de just sa så menar de att Jesus gjorde sig till en härdare, eftersom han hade gjort, sa sig göra något som bara Gud kunde göra. Men i själva texten så säger Jesus aldrig om det är han eller fadern som förlåtit den lame synder. Utan de har blivit förlåtna i passivum.
Så vad Jesus här säger, det skiljer sig inte mycket från till exempel vad Natan sa till David i andra Samuelsboken 12, vers 13, efter att han hade syndat mot Batseba. Så har också Herren förlåtit din synd. Du ska inte dö. Men farisén och de skriftlärde, de anklagade Jesus för hädelse. Att ta sig en auktoritet som bara Gud har. Och är det inte ironiskt? Framför sig så har de Gud själv som blivit människa. Och det är honom de anklagar för att ha förlåtit den lame mannen. I vers 22-23 så står det: men Jesus visste vad de tänkte och sa det till dem. Vad är det ni tänker i era hjärtan? Vilket är lättast att säga? Du har fått förlåtelse för dina synder. Eller att säga: stig upp och gå. I parallellstället i Markus 2, vers 8. Så står det att Jesus kände, eller han visste i sin ande, att de tänkte så för sig själva. Även om han inte hade hört vad de tänkte, så visste han vad som var i deras hjärtan. Och han avslöjade vad de tänkte genom att ställa en fråga. Vilket är lättast att säga: du har fått förlåtelse för dina synder. Eller att säga: stig upp och gå. Rent mänskligt talat så är det lättast att säga att dina synder är förlåtna. För vem kan verifiera om det stämmer? Men att säga till en lam: stig upp och gå. Det är någonting som kommer bekräftat om det sker eller ej. Men även om man inte kan verifiera det, så är det svårare att förlåta synder. Genom att ställa denna frågan så ger Jesus de skriftlärda och fariseerna utifrån skriften ett sätt att avgöra om Jesus är en härdare eller ej. För de av er som var med förra året när vi hade konferensen Förenade för evangeliet, så predikade Mats Nyberg en predikan på den här konferensen från femte Moseboken kapitel 18, vers 15 och framåt, där det profeteras om profeten med bestämd artikel som apostlagärningarna visar är Jesus. Och i detta stycke så förklaras hur man ska avgöra om en profet är sann eller ej. Om en profet talar det som Herren inte befallt honom att tala, så ska han i vers 20 dö, står det här. Och sen i vers 21-22 i detta kapitel så står det: och om du tänker i ditt hjärta, hur ska vi känna igen det ord som Herren inte har talat? Så vet, när profeten talar i Herrens namn och det han säger inte sker och inte går i uppfyllelse, då är detta något som Herren inte har talat. I sin förmätenhet har profeten talat. Du ska inte vara rädd för honom. I vers 24 här i Lukas så bekräftar Jesus både sin auktoritet och att orden han har talat till den lame stämmer genom att säga: men ni ska veta att människosonen har makt här på jorden att förlåta synder. Sedan sa han till den lame: till dig säger jag, stig upp. Ta din bår och gå hem. Om Jesu ord till den lame inte hade uppfyllts, så skulle Jesus varit en falsk profet. Men genom att de uppfylls, som vi kommer se i nästa vers, så bekräftar Jesus genom att bota mannen att också mannens synder har blivit förlåtna och att Jesus har denna auktoritet. Ursprungligen så sa han inte om det var han själv eller fadern som hade förlåtit mannens synder. Och det framgår inte av texten. Men i denna vers så visar han att han har den auktoritet som bara Gud har. Och lägg noga märke till att han använder uttrycket människosonen. Detta är första gången som denna titel används om Jesus i Lukas evangeliet. Senare i Lukas så, i närmare bestämt Lukas kapitel 21, vers 27 och i kapitel 22, vers 69, ni behöver inte gå dit, men så kommer det bli tydligt vad som menas med just människosonen. Och det är mycket möjligt att de skriftlärda och fariseerna här förstod vad han menade. Närmare bestämt denna titel är hämtad från Daniel kapitel 7 och vers 13-14 som
Lundgren läste inledningsvis. Där det står så här. I min syn om natten såg jag och se en som liknar en människoson. Kom med himlens skyar och han närmade sig den gamle och fördes fram inför honom. Åt honom gavs makt och ära och rike. Och alla folk och stammar och språk måste tjäna honom. Hans välde är ett evigt välde som inte ska ta slut. Och hans rike ska inte förstöras. Detta pekar tydligt på Jesu gudom. Och honom som Messias som för evigt ska regera över sitt rike. När Jesus hänvisar till denna text när han står anklagad inför stora rådet. Så rev prästen sönder sina kläder och sa, han har härdat, vi behöver inga fler vittnen. Så i Jesus svar till de skriftlärda, alltså fariséernas tankar, så inte bara visa Jesus att han har auktoriteten att göra bara det som Gud kan. Han visar också genom att identifiera sig som människosonen att han är Gud själv kommen i köttet. Jesus, han inte bara bekräftar sin makt att förlåta synder, han visar också att han är Gud. Vad händer då? Jo, vi kan läsa i vers 25-26. Genast reste han sig, alltså den lame mannen, i alla ställe, i allas åsyn, tog bädden som han hade legat på och gick hem. Under det att han prisade Gud. Alla blev utom sig av häpnad och prisade Gud. Och det uppfylldes av fruktan och sade, det vi har sett idag är ofattbart. Mötet med Jesus lämnar ingen oberörd. Den lama hade förväntat sig att bli botad. Man gick därifrån inte bara botad, men också med något långt mycket bättre. Han hade fått sina synder förlåtna. Vi vet inte hur han gick, men han var garanterat överlycklig. När jag försöker tänka mig in i hans situation så kan jag knappt hålla mig från att hoppa av lycka själv. Och tänker precis som ett barn som när de är glada över någonting, de hoppar när man har barn. Och någon gång så var det någon reklam för många år sedan på tv, någon som hade vunnit på tipset som hoppade och sprang och ramlade i någon fontän eller något sånt här. Men man kan tänka sig att den här mannen, ja, han visade sin glädje mer än någon annan. Kanske var det så att han rörde sig fram med sin bädd eller bår, som det också kan översättas, i sina armar. Eller ta din bädd och gå, sa Jesus. Och där har vi beviset. Tänk er, han hade kommit, de hade burit honom på hans bår. Och sen så kommer han hoppande, springande med sin bår i händerna. Är det inte fantastiskt? Jesus hade gjort honom fri. Men han hade inte bara blivit botad, han hade blivit räddad in i Guds rike. Han hade fått sina synder förlåtna. Och han gick, när han gick så prisade och ärade han Gud för det som hade skett. Men inte bara han, utan även folket som hade bevittnat det häpnade och prisade Herren, och fruktan kom över alla. Jesus, han har verkligen auktoriteten att förlåta syndare. Som Gud själv kommer i köttet, så är han den mest drabbade av våra brott och synder. Men det är inte bara det att vi har syndat mot honom. Jesus blev också i sin mänsklighet drabbad av våra synder då han led och dog för dem. Jesus hade inte kunnat förlåta mannen hans synder om det inte vore för hans död på korset. Hebreerbrevet 9, vers 22 säger att utan blod utgjuts ges ingen förlåtelse. Alla offer i Gamla testamentet, de bara täckte över synden temporärt. Gud, han är vred över våra synder. Och som en rättvis domare så måste han straffa dem. Det finns inget sätt i vilket han bara kan släppa in oss in i hans rike hur som helst. Han måste straffa oss för våra brott och synder. Men en goda nyhet till mina vänner, det är att Jesus, Guds sonen, kom ner och blev människa och dog i syndares ställe. Med sitt blod så tillfredsställde han Gud faderns vrede över synden. Så att vi, om vi omvänder oss och tror,
så blir vi förlåtna och får komma in i Guds rike. Han tar vårat straff och vi får hans rättfärdighet. Han som inte visste av synd, honom har Gud i vårt ställe gjort till synd för att vi i honom skulle stå rättfärdiga inför Gud, som andra Korinthierbrevet 5:21 säger. Det spelar ingen roll vilka synder du har gjort. Till och med nazister som utför ett folkmord kan bli förlåtna och gå fria på domens dag om de verkligen omvänder sig och tror på Jesus. Så oavsett vad du har gjort så kan du få förlåtelse om du omvänder dig till Jesus. Vi är som den lame mannen, helt förlamade i vår synd. Vi kan inte rädda oss själva, men i den stund som vi omvänder oss och tror så sätts vi fria från mörkrets välde och får förlåtelse. Vi blir nu fria att kunna springa och jubla in i Guds rike och tjäna honom med våra liv. Är det inte underbara nyheter? Jesus har auktoriteten att förlåta och bota. Det som verkligen var lama, det var de skriftlärda och fariserna som inte trodde. Mina vänner, vi har en uppgift att likt männen som bar på båren föra människor till Jesus. Också vi som hans sändebud har fått en auktoritet. I Johannes 20, vers 23 så säger Jesus till lärjungarna: om ni förlåter någon hans synder så är det förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder så är han bunden. Det är inte det att vi själva har auktoritet att förlåta synder. Men vi har fått auktoriteten att bekräfta det skriften säger. Att berätta för människor att om de har omvänt sig från sina synder och kommit till tro på Jesus, att de har blivit förlåtna. På samma sätt så har även församlingen i Matteus 18 fått makten att lösa och binda människor i deras synd. Det är därför medlemskap och församlingsdisciplin är så viktiga. Vi hittar inte någonstans i Bibeln att man hade en lista över medlemmarna som var med i en församling. Men det är väldigt tydligt att man praktiserade en form av medlemskap. Alla i församlingen visste vem som var med och vem som inte var det. När en församling tar emot någon som medlem så handlar det enkelt talat om att de bekräftar att denna person har ett trovärdigt vittnesbörd. Detta blir också till ett vittnesbörd för världen utanför att detta är en kristen. Denna person har ett trovärdigt vittnesbörd att vara en kristen som fått sina synder förlåtna, och församlingen bekräftar detta genom att ta in henne som medlem. Vid församlingsdisciplin eller kyrkotukt, när du har nått den graden att en person vill fortsätta att leva i synd trots att församlingen noga följt texter som till exempel Matteus 18:s instruktioner om att först gå till en person som lever i öppen synd. Om hon då inte lyssnar så ska man ta med sig en eller två vittnen. Om hon fortfarande inte lyssnar så ska man ta personen inför församlingen. Och efter att man har följt detta mönster under upprepade vädningar om att en person ska omvända sig, hon fortfarande vägrar att omvända sig efter att hon har ställts inför församlingen, då kan församlingen inte längre gå i god för att denna person har ett kristet vittnesbörd. Och då ska hon, som Jesus sa, vara för dig som en hedning eller en publikan. Alltså som en icke-kristen. Men observera att när församlingen binder någon i dess synd så är syftet att personen ska komma till genuin omvändelse, så att församlingen på nytt kan ta in personen som medlem och bekräfta att personen nu har en trovärdig bekännelse och att vara en kristen. Det är därför medlemskap i en församling är så viktig, att vi självmant underordnar oss de andra medlemmarnas mandat att binda och bekräfta att vi har en trovärdig bekännelse av att vara förlåtna kristna. Men inte bara detta, att få tillhöra en församling, det är en sån underbar välsignelse att ha syskon som är där för mig oavsett vad jag går igenom i livet. Å andra sidan,
och jag vill betona här, missförstå mig inte nu när jag säger detta. Om vi inte har för avsikt att bli medlem i någon lokal församling, så kommunicerar detta också någonting om oss. Om medlemskapet betyder att församlingen ser en persons bekännelse som trovärdig, så kommunicerar den som inte vill bli medlem i någon församling ett oberoende, att man inte följer Bibelns undervisning på detta område. Med andra ord så ser man inte den lokala församlingen och dess mandat som viktigt och går miste om ursäkta. Man verkligen går miste om den välsignelse som församlingsmedlemskap innebär. Som till exempel andra medlemmars omsorg, förmaning och hjälp. Församlingsmedlemskap är ett skydd för en kristen. Att veta att det finns andra kristna i församlingen som under Bibeln auktoriteter förpliktigade att i kärlek, om jag lever på ett sätt som inte angår en kristen, att inte bara stå och kolla på. Utan att de i lydnad av skriften är villiga att förmana och hjälpa mig till omvändelse. Om man år efter år bara går runt och besöker olika kyrkor, så missar man denna välsignelse och en lokal församling går miste om denna persons del i Kristi kropp. Vad jag just sagt handlar inte om man blir medlem i denna församling eller ej, utan vikten av att man överhuvudtaget, om man inte är det, bli medlem i en biblisk församling där man både tar ansvar för de andra medlemmarna men också står ansvarig inför dem. Det som präglar vårt land idag är att människor vill vara oberoende. Som till exempel där man föredrar samboskap istället för äktenskap. Detta oberoende har även smugit sig in bland oss kristna som man inte är villig att ta ansvar och vara del i en församling. Samtidigt så skulle jag säga, gå inte för fort fram att bli medlem i en församling innan du vet vad den står för, så att du helhjärtat kan vara med. En församling, det är som en familj och man ska inte byta församling hur som helst. Därför så är det viktigt, ett väldigt viktigt val vilken församling man ansöker att bli medlem i. I detta land så behöver vi återupptäcka vad ett bibliskt medlemskap innebär. Det vårt mål är att ta in pånyttfödda kristna som medlemmar. När som i liberala kyrkor majoriteten av medlemmarna inte är frälsta, då förlorar kyrkan sitt vittnesbörd som ett ljus och ett salt i denna värld. Så vem har makten och auktoriteten att förlåta synder? Jo, ytterst så är det bara Gud. Men församlingen har fått ett mandat att bekräfta att en person är kristen, både vid dop och genom medlemskap. Samtidigt som ytterst bara Gud har makten att förlåta någon dess synd, så ska vi, som vi lärt oss i Herrens bön, förlåta dem oss skyldiga är. Detta eftersom vi har fått förlåtelse. Om vi har blivit förlåtna inför Gud, då är ingen synd som någon begått gentemot oss för stor. Vi är skyldiga att förlåta dem oss skyldiga är när de i omvändelse ber oss att förlåta dem. Nu så ska vi strax fira Herrens nattvard, där vi får bli påminna om hur vi som kristna genom Jesu blod har fått våra synder förlåtna. Låt oss be tillsammans. Herre, vi tackar dig för att du inte har lämnat oss åt oss själva utan hopp. Herre, vi är precis som den här nazistsoldaten. Vi har alla syndat mot människor. Vi har alla gjort det som är ont mot vår nästa. Och om det vore för att leta upp varje person vi har syndat mot, om det hängde på detta, så skulle vi alla gå evigt förlorade. Men vi tackar dig för att du kan förlåta. Vi vet att du är den som våra synder, som David hade sagt, mot dig har jag syndat, mot endast mot dig. Att du är den som är mest drabbad av våra synder och du förmår
att förlåta. Så vi tackar dig att när vi bekänner våra synder så är du trofast och rättfärdig att rena oss från alla våra överträdelser. Så vi tackar dig för detta fantastiska mirakel som vi som kristna har fått ta emot. Att vi har fått förlåtelse för våra synder. Vi var andligt döda, vi var sjuka i vår synd, men du grep in. Du reste oss upp. Vi tackar dig för att vi har blivit levande tillsammans med dig, Kristus. Att vi nu kan jubla, att vi kan hoppa av glädje, att vi kan springa och jubla över att vi har blivit förlåtna. Herre, jag ber att du skulle göra oss likt männen som var fulla av kärlek, övertygelse och tro, som tog med sig deras vän på en bår. Jag ber att du skulle ge oss samma kärlek, samma övertygelser och samma tro. Att vi har tilltron till att du förmår att frälsa syndare. Låt oss offra vår bekvämlighet och ge oss övertygelsen att tala med människor oavsett om vi blir hånade och smädade för det vi gör, Herre. Gör oss frimodiga. Jag ber för våra vänner, för våra arbetskamrater, skolkamrater och grannar och andra människor vi kommer i kontakt med, Herre. Gör oss frimodiga, gör oss visa. Att verkligen ta vara på de tillfällen som ges. Jag ber att vi skulle få se många människor få komma till tro på dig och få sina synder förlåtna. Använd oss för din ära. Vi ber i din sons namn, i Jesu namn. Amen.